Hej, tack för att jag fick komma hit. Det är jättekul att få vara här. En liten rättelse där med GKs och Ullared. De har visst lagt marknadsföringskronor i Norge och Danmark faktiskt, via oss. Fick jag det sagt. Ja, jag heter då Patrik Lenström och ansvarar för regionen direkt, som det kallas för hos Visit Sweden, och deras våra direktmarknader Danmark, Norge och Finland. Programmet stod att jag var landschef för Danmark, det är jag inte. Däremot är jag stationerad i Danmark, i Köpenhamn. Idag så ska vi, tänkte jag, prata lite om turism, besöksnäring och lite hur vi på Visit Sweden agerar och promoterar varumärket Sverige och svenska destinationer. Så ska jag använda den istället. Så, och det är ju så här att vi, Visit Sweden, vi ägs av två stycken ägare. En del är svensk besöksnäring via en organisation som heter Svensk Turism AB. Och den andra ägaren är svenska staten via näringsdepartementet. Och de ger oss två direktiv. Egentligen är det ju ett då, men vi har två direktiv. Och det är att vi ska dels marknadsföra just varumärket Sverige i utlandet. Och vi ska marknadsföra svenska destinationer i utlandet. Det som kan vara möjligtvis lite tråkigt med det här jobbet är ju att oftast ni som sitter här, ni ser ju aldrig resultatet av det vi gör. Det kan vara lite tråkigt ibland. Men då får jag chans att vara här nu och presentera det. Ja, vad är vi bra för då? Jo, det är ju så här att vi tillsammans med svensk besöksnäring, vi skapar bilden och reseanledningarna till Sverige. Och det gör vi för att det ska bli konsumtion här i Sverige. Och det är ju då så att säga den enskilda näringsidkaren som ska tjäna på den utländska besökaren som kommer hit. Och vår vision är helt enkelt att vi ska öka omvärldens lust till Sverige. Och var kommer då de här besökarna ifrån? Ja, vi finns idag på 12 marknader. Och vi har organiserat ihop de här marknaderna till tre regioner, vilket jag kommer till lite senare. Men det finns alltså en viss skillnad på närmarknad och distansmarknader. Och de här siffrorna ni ser under respektive land, det är alltså antalet gästnätter, det vill säga folk som kommer hit och spenderar en natt på hotell eller dylikt i någon boendeform. Och då kan man ju fråga sig, ja, varför finns vi på de här marknaderna? Ja, det är en hel egen vetenskap som vi inte hinner dra idag. Men det baserar sig på att det finns en målgrupp som har en efterfrågan på det vi i Sverige kan erbjuda. Och sen är det en tillgänglighetsfaktor också, givetvis. Man måste kunna ta sig hit. Och sen är det en rad andra kriterier som styr varför vi finns på de här marknaderna. Det vi gör då på de här marknaderna, det är att vi studerar ju givetvis marknadens utveckling och målgruppens utveckling. De befinner sig ju i en cykel, en slags köpprocess, en travel life cycle. Och den är likadan i alla länder, det är bara det att den är i olika fas tyvärr, så att vi måste hela tiden anpassa oss och bevaka vart den här målgruppen befinner sig och finnas där med rätt erbjudanden och rätt kommunikation vid rätt tidpunkt. Och ni ska få ta del av ett litet inspel här nu. Konkurrensen om de internationella resenärerna är stenhård. Visit Sweden har därför tagit fram den målgrupp som är mest intressant att marknadsföra sig mot. Undersökningen som omfattar närmare 16 000 personer mellan 25 och 65 år från 11 länder visar vad målgruppen har för intressen, vad de har för förväntningar och vad de vill göra när de kommer till Sverige. Alla i gruppen har dock en sak gemensamt. De reser utomlands på semester i genomsnitt minst en gång per år med minst en övernattning. Låt oss presentera den globala resenären. Eller ska vi kalla det så stilla, jag tycker globala resenärerna. Närmare 42. Jag tror det var en lång spiker där. Vi ser. 42 miljoner potentiella besökare för besök. Där kom den. Vi tar den bara från början. Den är inte så lång. Så. Nu. Det är stenhårt.
Visit Sweden har därför tagit fram den målgrupp som är mest intressant att marknadsföra sig mot. Undersökningen som omfattar närmare 16 000 personer mellan 25 och 65 år från 11 länder visar vad målgruppen har för intressen, vad de har för förväntningar och vad de vill göra när de kommer till Sverige. Alla i gruppen har dock en sak gemensamt. De reser utomlands på semester i genomsnitt minst en gång per år med minst en övernattning. Låt oss presentera den globala resenären. Eller ska vi kanske säga de globala resenärerna. Närmare 42 miljoner till antalet. 42 miljoner potentiella besökare för besöksnäringen bara från dessa 11 länder. Vi kan dela in resenären i tre olika grupper. Alla med olika syn och förväntningar på sin semester. Den röda tråd som dock knyter samman alla resenärer är förstås att man vill ha det bra på sin semester. De flesta vill i första hand uppleva nya städer och platser, koppla av och ha roligt tillsammans med sitt resesällskap. Tittar vi lite mer i detalj framkommer fyra huvudsakliga drivkrafter för att resa till Sverige. Njutning. Man vill njuta av god mat och dryck, shopping och ibland kanske spa. Nya upplevelser. Uppleva Sveriges kultur och städer. Gärna prova den lokala matkulturen. Natur och aktiviteter. Utomhusupplevelser i skogen, vid vattnet eller i fjällen. Eskapism. Gillar att testa andra typer av exotiska upplevelser. Ju bättre vi lär känna den globala resenären, desto bättre kan vi anpassa både erbjudanden och marknadsföring efter våra besökares behov och önskemål. Vad vill man göra? Och vilken typ av resa skulle det vara? De flesta globala resenärer vill upptäcka Sverige under en rundresa. Majoriteten stannar 5 nätter eller längre. Resenärer från Nederländerna och Tyskland kan tänka sig att stanna längst. Den globala resenärens efterfrågan bygger i hög grad på målgruppens drivkrafter. De fyra olika drivkraftstyperna hjälper oss därför att matcha Sveriges utbud med målgruppens efterfrågan. Vill du veta mer om den globala resenären per marknad? Gå in på vår partnersajt och ladda ner marknadsprofilerna. Yes. Och då kan man säga så här. Varför håller vi då på att jaga livet ur den här målgruppen att komma till Sverige? Jo, givetvis är det ju så att det finns ju en affär i det här. Och den kallas på byråkratsvenska satellitkonton eller satelliträkenskaperna och är en del av de nationella räkenskaperna. Och det är så idag att turismen omsätter alltså 275 miljarder kronor och är 3% av Sveriges BNP. Och den konsumeras då i de här olika bollarna, allt ifrån resor, alltså bo, äta, göra, resor och kulturella aktiviteter och varuhandeln. Det vi då kan man väl säga mäts lite på, eller man håller koll på i alla fall, det är ju det här exportvärdet. Om ni tittar längst upp, där det står utländska besökare. Och de utländska besökarna, de är alltså, de omsätter 106 miljarder kronor i Sverige. Och då kan man ju säga så här, det är alltså ungefär som man säger, det är inte mer komplicerat att beskriva än att vi ska, det här är en export, precis som att vi exporterar bilar eller stål eller vad som helst. Det här är en export. Det som är intressant med den här exporten är att den växer relativt kraftigt. Och det gör att många har fått upp synen för den här näringen. Och om man går in på Tillväxtverkets hemsida så kan man förkovra sig i det här. Och det finns jättemycket roliga siffror man kan stå och svänga sig med. Men det ska vi inte göra här just nu idag. Men anledningen till att den här basnäringen är så pass intressant och man har fått upp ögonen för den egentligen från omkring 00 skulle man kunna säga när man började mäta det här. Det är att det ger ett ganska stort avtryck då i ekonomin och i arbetssysselsättning och i den totala exporten. Sen har ju då vår näring beslutat sig för att anta en utmaning genom att då 2020 så ska vi då fördubbla den här exporten. Alltså från 106 miljarder till drygt 200 miljarder. Och det kan jag säga, det är en väldigt tuff utmaning. Det är ungefär som att säga till en biltillverkare att nu ska ni fördubbla exporten här på ett nafs. Utan att egentligen ha kanske självklara verktyg att genomföra en sån här insats. Men vi har antagit den, precis som många andra aktörer i besöksnäringen, och vi ska framåt.
Den här finns också att läsa på Tillväxtverkets hemsida om man vill fördjupa sig i det. Men det är ju så då att ska vi göra den här riktade insatsen så kan man väl säga att det finns ett par nyckelord egentligen som är avgörande för att man ska lyckas. Så det är ju att man dels har en väldigt god samverkan i besöksnäringen och att man har samordning och att man vet vad är det för utbud vi har egentligen och framförallt som är exportmoget. Det vill säga när det kommer hit besökare att det finns menyer även på engelska och tyska till exempel, bara för att nämna något. Och då har vi så att säga kategoriserat större delen av Sveriges utbud ska jag säga, utifrån ett produktperspektiv och ett destinationsperspektiv och ett nationellt perspektiv. Och det man kan säga då det är ju att de här tre perspektiven är relevanta för våra närmarknader, det vill säga Danmark, Norge och Finland. Alla aktörer som representerar något, det vill säga det nationella perspektivet, då har man oftast lite mer pengar och råd att jobba långsiktigt. Och i den andra ytterligheten, produktperspektivet, då är man oftast beroende av att man får en leverans imorgon, kanske till och med, för att få ekonomin att gå ihop. Därför blir då så att säga alla de här tre aktörerna med lite, kanske lite viktning på produktperspektivet relevant då för närmarknader. Och så tittar vi på de marknaderna som ligger lite längre bort. Och där är det då antagligen så att vi har mera representation ur de aktörer som kan representera ett nationellt perspektiv och även då ett destinationsperspektiv. Och sen har vi ju en de som ligger allra längst bort. Och där vet man ju nästan inte vad Sverige är ibland. Men däremot finns det en enorm potential. Och därför blir det nationella perspektivet, det vill säga aktörer som har möjlighet och råd att verka på de marknaderna mest relevanta. Så ser kartan ut för hur vi ska samla ihop oss och jobba framåtriktat med ett tydligt mål 2020. Vi har också givetvis en modell för hur vi jobbar och då är det ju så alltid så är det så att vi har själva upplevelsen i centrum och så har vi ju alltid någon aktör som kan garantera att den här upplevelsen är exportmogen, det vill säga att det finns menyer på tyska och så vidare. Och så är det någon aktör som måste ansvara för att man kan ta sig från A till B, inte bara från ett land hit, utan även också inom rikets gränser. Dessutom så har vi någon som måste kunna stå för själva försäljandet av den här upplevelsen. Och sen är det då någon eller några aktörer som ska då stå för själva analyserandet och marknadsföringen. Det brukar oftast vara vi som gör det, tillsammans med andra aktörer också givetvis. Ja, och i all sin enkelhet så ser vår kommunikation ut så här. Vi jobbar egentligen på tre nivåer. Och vi har den översta lilla röda tippen där. Den kallas då för nation branding. Och det är alltså där vi alltså uteslutet jobbar med att jobba långsiktigt med att marknadsföra varumärket Sverige. Och det senaste projektet vi har igång nu, det heter Democrativity. Och det är ett samlingsnamn för ett antal områden, ett antal ämnesområden heter det på vårt språk, som vi vet är väldigt, väldigt relevant för varumärket Sverige. Ett av dem är till exempel kreativitet. Och vi har då tillsammans med ett antal olika aktörer ringat in ett område där vi känner att vi väldigt, väldigt effektivt kan lyfta kreativitet och framförallt fånga in kreativitet från andra länder för att göra oss intressanta och från givetvis alltså individer. Och det är spelbranschen, dataspelbranschen. Och det är alltså Sveriges största kulturexport för närvarande. Och det projektet launchades här bara för en liten tid sedan och det ser ut så här. Får vi se om det rullar nu då. We believe democracy is the mother of... Vi kör igen. Den ligger bakom där alltså. Jag kör så. We believe democracy is the mother of creativity. Access and openness are essential for ideas to flourish.
But although there are many developed democracies in the world, Sweden stands out in terms of creativity. The reason is not only our freedom of expression, it is our freedom of impression. Being open to new ideas, to other cultures, and to different perspectives. In fact, our culture shares the same foundation as creativity, being receptive. The Swedish initiative Demokrativity is an open invitation to creators all over the world to contribute with underrepresented expressions of creativity. Join us at democrativity.com and help give a voice to all ideas, just as democracy gives a voice to all people. Och tack. Ja, det här är alltså ett sätt då att där Sverige tar ett grepp för att samla in den totala, så att säga, kreativa andan som finns runt om i världen. Och då gör vi så att vi samlar ihop alla de goda idéerna. Vi har skapat ett advisory board med representanter från de främsta ur spelindustrin. Och så några representanter från oss själva också. Och sen fångar vi in alla de här idéerna. Sammanställer det i en kreativ brief. Och det här sker helt öppet, helt transparent givetvis. Sen har vi utsett högskolan i Skövde att några studenter där som ska ta fram det här spelet. Så vi tar fram ett spel från scratch tillsammans med ett antal människor i världen som deltar i den här processen. Och det är starten på, kan man säga, ett antal olika projekt inom ramen för kreativitet. På nästa nivå, som heter indirekta resanledningar, där handlar det ju väldigt, det man kan säga, det är ungefär som produktmarknadsföring, det vill säga vi marknadsför en Volvo V70 typ. Alltså det är inte en prislapp nödvändigtvis som vi sätter på, utan här är det mer att marknadsföra ett område, till exempel shopping eller skidor i Sverige och så vidare. Och det ni ska få se ett smakprov på här idag, det är när vi gör en riktad insats då i Norge, i Oslo framförallt, för shoppingsugna norrmän. Och vår största konkurrent här, det är ju Köpenhamn. Man åker alltså till Köpenhamn och shoppar istället för att till exempel åka till Sverige. Och då valde Stockholm att göra ett initiativ tillsammans med oss. Och då kan det se ut så här, ett smakprov. Det var faktiskt det som var kul med just det uppdraget. Det var ju att vi fick med oss väldigt mycket av handeln i Stockholm som var med och ville investera.
Och varför gör man det? Jo, därför man vet att det finns en väldigt stor konsumtionsfaktor hos norrmän. Okej, sen är vi nere på den sista delen i den här kommunikationspyramiden som vi kallar då för direkta reseanledningar. Och här handlar det då, som ni förstår, om att kapitalisera. Och då har jag valt att visa nu, tänkte att ni ska få ett smakprov ifrån en dansk vinterkampanj helt enkelt. Och här är alltså tricket, eller utmaningen rättare sagt, det är att danska barnfamiljer är en väldigt bra affär för vårt svenska skidsverige, eller vintersverige. Och tyvärr så har vi en ganska hård konkurrens från Norge även här. Så att vi jobbar på lite olika sätt då. Och ni kommer nu få se den delen av kampanjen som är så alltså längst ner i en kommunikationspyramid. Och då kan det se ut så här. Jag vågar inte förstora upp bilden, för då står det väl still som vanligt. Sverige. Nu er det os, der styrer i verdens sjoveste skiland. Book for eksempel 4 døgn til 4 personer for kun 1478 inklusiv overfart på stenaline.dk. Ja, där försöker vi då slå in att det är barnens plats att vara. Så, då kan man väl säga, det här och då ni hoppas jag att ni har fått en liten bild av vad vi gör så generellt. Och det vi håller på med nu har varit en jätteutmaning. Och det är det här Natural, Fantastic Natural Playground, som är då ett helt nytt upplägg. Ett cross-market-upplägg. Vi går på 4 marknader. Danmark, Norge, Finland. Danmark, Norge, Tyskland, Holland är det. Och syftet med det här, det är att det är två, kan man säga. Det ena är att lyfta naturnära upplevelser. Och det är så att Sverige har vi är väldigt konkurrenskraftiga där. Vi har en otroligt stor konkurrensfördel med vår natur. Det känner ni säkert till. Vi har aldrig någonsin egentligen jobbat på bred front att lyfta aktiviteter och boende kopplat till naturen. Och aktiviteter och boende kopplat till naturen i det här fallet, i vårt projekt, det kommer att handla om, eller det handlar om camping och stugor. Nästan alla aktiviteter vi gör involverar hotell av något slag, som är i särklass den stora boendeformen när man kommer hit och vill övernatta. Så därför så har vi initierat det här upplägget Fantastic Natural Playground, och launchades, jag kan ha fel på några dagar här, men för det är lite olika starter i de här 4 länderna. Men Danmark är sist ut egentligen, har precis nu smugit igång. Medans i Holland var man ute först för någon vecka sedan. Och det här är alltså purfärskt. Jag kommer att visa nu lite grann bara om så att säga upplägget, och ni kommer att få se lite hur vi har resonerat kring det här. Och då kan man säga att från de här länderna så kommer alltså 37% av samtliga utländska gästnätter kommer från de här länderna. Och då pratar jag i den här boendeformen då, som är just camping och stugor etc. Det är alltså stugor och lägenheter. Det är då en de här marknaderna har dessutom ett antal trender som är positiva. På byråkratspråk då så heter det outbound, det vill säga man reser utanför rikets gränser. Och inbound i det här fallet, det är ju att i vårt fall att man väljer Sverige, att det finns en positiv trend till Sverige. Det ni ser där på Holland på 13%, det är någon statistisk glitch som vi inte vill den vill vi inte se på just nu, därför att vi tror och bedömer inte att den är korrekt, men vi har inget annat som kan motbevisa det just nu. Men vi återkommer i den frågan, så att säga. Men om vi tittar på matematiska potentialer så kan man säga att idag har vi 2,9 miljoner från de här två länderna i de här boendeformerna.
totalt då, så att säga. Och om vi tittar på hur mycket de här människorna kampar och bor i stuga i sina egna länder, så ser ni ju att det är en ansenlig mängd gästnätter. Så det finns en potential, det är definitivt en matematisk potential med betoning på det. Tittar vi då på tyskar och holländare, så är ju den här matematiska potentialen enorm, skulle man ju kunna säga. Och det som är intressant, hur man nu än vill förhålla sig till den här potentialen, så är det så att 1-2% enbart av de här gästnätterna kommer till Sverige. Så någon procentandel ska vi nog rycka loss, det i tanken med det här projektet. Och det är flera i besöksnäringen som har identifierat det här som att det är en enorm potential att få hem de här kamparna. Och vi lägger in nu totalt mellan 22 och 28 miljoner per år i 3 år på de här marknaderna, och vi har viktat dem enligt ovan där. Och vi har delat in alla aktörer som deltar i form av boende, näringsliv, transport, regionalt och lokalt och nationellt, det är vi då. Bakom dessa boxar så finns det ju väldigt, väldigt, väldigt många aktörer som står bakom den här kampanjen nu då. Vi har en tuff målsättning. Jag stressar på lite, för jag har bara 3 minuter på mig. Vi har väldigt höga mål och ambitiösa mål. Vi har ett, så att säga, ett sådär safe-mål, kan man säga. Break-even-mål, det är på 3% ökning då på gästnätsmålen per år. Och så har vi ett visionsmål, när vi är lite mer vidlyftiga. Som vi. Men i alla fall, det är inte orealistiskt på något sätt. Och vad vi hamnar i slutändan, det får vi väl se om 3 år. Men vi har ett antal affärskrav som är tuffa att leverera på, kan man säga. Vi ska dels leverera kännedom och kunskap, men vi ska också leverera pengar, det vill säga i form av bokningar och konsumtion ner till den enskilde aktören. Marknadsföringen då? Ja, den här känner ni igen. Det är pyramiden igen. Och vi har 2, kan man säga, övergripande leveranser. Det är alltså en image och en image-leverans, så att säga. Vi ska ju lära de tyska och holländska med flera kamparna att Sverige är ett suveränt campingland, och vi har väldigt, väldigt bra produkt att erbjuda. Och vi har också en taktisk leverans. Så att kommunikationen är oerhört viktig, att den finns representerad på alla plan, och vi har skiktat den ungefär 70% taktisk och 30% imagemässigt. Vi har då lite insikter, och den insikten är att, nu är jag inne på kommunikationskonceptet kring det här då, det är ju att i Norge till exempel så är det ganska, har man gjort fjord och lite Karl Johan, och nu raljerar jag bitvis, och lite Hurtigrutt, så har man, så är det check va. Och är man då i Danmark, så för många är ju Danmark Köpenhamn. I det här fallet är det faktiskt Jylland, men oavsett då, så är det ju mycket pölse och ja, ni kan det där, tror jag. Vi i Sverige har en annan utmaning. Där är utmaningen. Och så att därför har vi ju då sagt att vi måste ha ett kommunikationskoncept som egentligen fångar ögonblick som vi tror på. Som vi tror att vi, alltså vi svenskar har ögonblicks och moment som vi upplever är intressant att dela med oss med. Det blir vårt svar på Danmarks och Norges ikoner. Och vi har då kategoriserat allt man kan göra i 10 teman. Och det placerar vi i en jättestor Latchelajban-låda. Det heter i vårt fall upplevelselådan. Allt detta, kan jag säga, är omgärdat av massa algoritmer. Det kan jag prata jättemycket om, det är jätteroligt. Och vi kan fördela detta nu i alla möjliga kanaler. Så hela Sveriges fantastiska utbud finns samlat nu i en stor låda. Jag går inte in på den sajten, utan jag avslutar heller på att visa en film som är bara 30 sekunder. Fylla sju. Varför skynda på?
Det var allt. Tack så mycket för mig.